Hej allihop! Välkommen tillbaka till min kanal. Ja, jag har samma kläder som i förra videon för att jag spelar in på samma dag och jag har jäkligt mycket energi idag, så varför inte utnyttja det liksom? Ja. Hur som helst, den här videon tänkte jag visa er lite snabbt hur jag gör flytande tvål. Och jag har gjort en sån här video innan på min kanal, men då gjorde jag en lite mer avancerad metod, för jag vispade den och gjorde liksom ett fluffigt skum av den, eller fluffig tvål kan man ju kalla det. Men nu tänkte jag bara att jag ska visa er hur man gör det mest enklaste sättet för att göra egen flytande tvål. Det här är perfekt om du kanske har en fast tvål som du vill sträcka längre, och då brukar jag göra flytande tvål för det blir ganska mycket av det. Det är också jättebra i såna här tider där kanske tvålen är slutsåld i butiken. Folk har ju lite hysteri, men det är jättebra att tvätta händerna, så det är också en bra video på grund av det. Så här kommer mitt recept på hur du allra enklast gör flytande tvål. Det du behöver är helt enkelt tvål och vatten. Sen kommer jag även använda mig här av en skärbräda, ett rivjärn. Som du ser så har jag en helt vanlig vit tvålmassebit. Du kan ta vilken tvål du har hemma. Och sen kommer jag ha lite eterisk olja även av citron. Just för att den är antibakteriell. Men det här är bara, det är något som är helt valfritt. Och sen en stor skål som vi ska ha allting i. Och så börjar jag att riva ner tvålen. Och det här ska rivas ner hela tvålen. Ja, det kan ta ett tag. Men det är bra just för att det ska lösa upp sig ordentligt sen. Sen lägger jag bara i all tvål i den stora skålen och så ska vi hälla på vatten. Och jag kommer hälla på 3 liter vatten. Det som är viktigt nu är att du måste koka vattnet först. Du kan inte ta vanligt vatten i kranen utan att ha kokt det, utan det måste kokas så att bakterier och vad som nu kan finnas försvinner, annars kan det lätt växa grejer i din tvål. Och sen väljer jag då att hälla i ungefär 10 droppar eterisk olja av citron. Men som sagt, det behöver du absolut inte om du inte har det hemma. Sen låter vi detta stå i 24 timmar. Och nu som ni ser här, när det har gått 24 timmar så har tvålen blivit som gelé. Man kan skära i den. Så det vi ska göra nu är att vispa upp den. Och det gör du antingen med en vanlig elvisp eller så använder du dig av en stavmixer. Och tycker du att tvålen känns lite för tjock så kan du alltid hälla i lite mer kokt vatten och låta den stå lite till och vispa och känna av konsistensen helt enkelt. Och när du har fått konsistensen precis så som du vill ha den så är det bara att hälla upp den på flaskor. Ja, det var det. Så gör jag när jag gör flytande tvål. Som sagt, det räcker till väldigt mycket. Ja, jag hoppas ni gillar den här videon och att ni kanske testar själva. Ge jättegärna den här videon en liten tummen upp och lämna en kommentar och hjälp mig att få mina videos att sprida till fler människor. Tryck också jättegärna på prenumerera-knappen om ni vill prenumerera på mig helt enkelt. Ha det jättebra, så ses vi nästa gång. Hejdå!